Kolla vilken jävel, den är inte precis liten här. Alltså äckel, blö! Sjukt att det finns såna här grejer. Vänta, håll kvar skuggan så det blir samma, ja. Eller sol. Så det blir samma ljus. Alltså kolla, fan vad äcklig. Alltså känns det äckel. Ska du peta igen? Nej, aldrig! Och det är typ stora hår i den också.